Ja. Vänta lite, vänta Karin. Vad hände? Alltså på riktigt? Vänta. Här vill den. Nej men gud! Och titta här nu när ni rycker till. Tack! Ja! Vem är du egentligen? Stefan Olberg, www.olberg.com. Vad är det ni firar egentligen i Boppers nu detta året? Vi firar. Din syster Hanna, titta på din vänstra hand så sitter ingen där nu. Nej. Men det hade varit skitbra. Det hade varit bra. Jag tänkte på det. Kolla.